Det enklaste steget att komma mer i rörelse, det är faktiskt att bara kämpa sig ut på morgonen och ta en promenad. Min vardagsmotion tog sin början för snart 10 år sedan när jag började gå och cykla till jobbet. Jag gillar att cykla. Det tycker jag är den absolut bästa träningen. Och så brukar jag hänga i såna här ringar. Jag tycker om att sträcka på mig. Att promenera mycket och att träna på gymmet är viktigt för att jag ska må bra i min vardag. Det är viktigt för mig att röra på mig och träna i stort sett varje dag för att det ger mig en massa energi och håller mig på gott humör. Jag hatar att springa, men ändå gör jag det hela sommaren. Vi vill lyfta hälsan i samhället. Och därför arrangerar vi Almedalsloppet. Var med och ta stegen med oss. Spring Almedalsloppet. Din medverkan gör skillnad. Anmälningsavgiften går till Cancerfonden och svensk cancerforskning. Anmäl dig nu.